Hej! Känner du dig ensam? Klart du inte gör! Du är ju medlem i Företagarna och har 75 000 kompisar där. Och En annan bra grej är att du kan få riktigt bra fraktpriser av oss på DB Schenker. Du har antagligen sett våra vita lastbilar lite överallt och det är du i så fall inte ensam om. Vi finns faktiskt över hela världen och vi kör inte bara lastbil utan flygplan, båtar, tåg och till och med cykelkärra faktiskt på ett ställe i Frankrike. Men hur som helst, detta innebär att vi fraktar det mesta, stort eller litet, långt borta och nära. Ett par läsglasögon till mottala, inga problem. Tio lådor fryst fisk till München, visst vi ordnar det. Kanske en container med bildelar till Mumbai? Jo då, vi tar hand om det också. Och allt till samma priser som våra storkunder, oavsett hur lite du skickar. Enkelt är det också. Packa ditt gods, boka på webben, printa ut och sätt på adressetiketten. Vi fixar resten. Din kund kan följa sändningen via internet, ta emot godset på firman, hemma, hos ett DB sänker ombud eller hämta själv på godsterminalen. Och är det så att du skickar väldigt, väldigt sällan, typ nästan aldrig, så har vi Internettjänsten Skicka enkelt. Den är precis vad namnet säger och som Företagarna-medlem så har du bra pris därmed. Låter det bra? Tänkte väl det. Gör så här, gå till företagarna.se, scrolla ner till medlemsförmåner och leta upp oss där och du får förstås jättegärna höra av dig om du undrar över något. Mail och telefonnummer kommer strax, ja typ nu. Hoppas vi hörs, för vi vill gärna ha paket från dig, och pallar och containrar också förresten.